Nej men goddag, goddag, goddag. Vi ska ta oss en lite närmare titt på AirDome som man använder i AirPods. Och vad är det här för manik då? Jo, det som man gör med den här, man ställer den i botten utav sin AirPod. Sen den här slangen, den leds upp över kanten och sen i den här änden så kopplar du på en liten luftpump. Eller stor, beroende på om du hellre vill ha det. Det funkar lika bra det också. Större desto bättre, eller vad säger de? Storlek, does it matter? Beror på vem du frågar kanske. Jo, det är nämligen så att den här, den kommer i en liten plastförpackning. Allt det här som du ser här, det är där man får en bitslang och plastkupolen såklart. Korsningen där i mitten. Kan vi kanske få en liten... Ja, den här korsningen där i mitten. Den här, den är fylld med små hål. Det ser nästan ut som att den är spruckit. Jag vet inte om jag har... Som ni ser, det blir små hål när man böjer på den. Så det är som att det nästan är som sprickor. Så ta varsamt med den här. Den levereras omonterad så man får ta och trä i den där i respektive ände så här. Och den här ställs då i botten utav krukan. Och det den gör är att den minskar risken för övervattning. Den här går ju självklart att använda i vilka andra krukor som helst också. Men det, ja, det är ju Autopod som tagit fram dem. Och då är det väl de som har tänkt att man ska använda det ihop med deras produkter. För att få mer syre till rötterna. Och om vi nu tar och tänker oss lite grann. Vi tar och tänker, det är skönt att tänka, det är bra att tänka. För tänker man inte då blir det tråkigt, eller vad säger ni? Alltså jag tänker inte så mycket, fast nu tänker jag på att jag inte tänker så mycket. Ah shit, det bara kör ihop sig. Fokus Magnus, fokus. Jo, det är ju nämligen så. Att när du har vattnat för mycket. Vad är det egentligen som händer när du vattnar för mycket? Jo, om du har dig en cylinder. Ska vi se om jag hittar en cylinder. Ja! Cylinder. Eller annan form, spelar inte stor roll. Så att den här är fylld med jord. Eller kokos, vad som helst. Och den är fylld hela vägen. Det som händer sen, det är ju, egentligen så är det pytte små luftfickor överallt här, eller hur? Och man brukar ju säga att man vill ha jorden fuktig, eller hur? Inte blöt, fuktig. Och har du vattnat rätt, inte vattnat för mycket, då ska ju jorden helst vara fuktig under alla dygnets timmar. Men vattnar du för mycket, vad händer då? Jo, allt syre som har samlats i de här pyttesmå fickorna överallt. Det trycks ju bort, det trycks ju upp, eller hur? Det är ju jätteilla, för då får inte plantan något syre. Syre till rötterna. Ja, medierna på telefonen. Sånt som händer. Ska vi inte bli för distraherande här. Och vattnet trycker då bort syret. Och då får inte rötterna något syre. Och sen kommer din planta må jättedåligt. Men i och med att du har en sån här, så är du räddad. Det löser problemet. Yeah boy!